Det här är TV4-nyheterna i TV4 Play. Det ser ut att bli ännu ett dåligt år för mördarsniglarna. Vilket kanske är ett glädjebesked för alla trädgårdsodlare där ute. Vi ska prata med Ted von Proschwitz som jobbar på Naturhistoriska museet i Göteborg. Ted, kan du berätta varför det blir ett dåligt år för de här mördarsniglarna? Ja, vi vet faktiskt ännu inte om det gör det. Det är väl så att man har spekulerat mycket i att den här kylan skulle ha tagit kål på väldigt mycket sniglar, men kylan har faktiskt ganska liten påverkan på dem. De har funnits så länge i Sverige så de klarar sig ganska bra. Vad som är avgörande för om vi får ett snigelår eller inte, det kommer att bli hur mycket det regnar under månaden maj. Okej, så det är fortfarande är ödet inte avgjort för de här mördarsniglarna. Men förra året så var det ju ett dåligt år för dem. Vad berodde det på? Ja, det berodde på det. Det är nämligen så att sniglarna övervintrar inte som vuxna utan de övervintrar som små ungdjur. Och de kommer upp till och blir aktiva på markytan igen ungefär i månaden maj, beror lite på temperaturen. Och är det då torrt, då får de det svårt och då kommer många av dem att dö. Regnar det däremot mycket under maj, då får de lätt och så blir det en skjuts för dem in redan ifrån början in på sommaren. Så det hjälpte inte så mycket förra året att det regnade under sommaren när det var torrt under maj. Maj månad är alltså ett väldigt avgörande månad för de här sniglarna. Många kanske tycker att det här är ett glädjebesked om det skulle bli ett dåligt år för sniglarna. Men kan det få konsekvenser om det blir det? Inte för den här arten är ju en så kallad invasiv art som har kommit in i Sverige och ställer till mycket. Så att det har inte så stor betydelse. Däremot kan det ju ha betydelse om det skulle bli dåligt för våra inhemska vanliga snigelarter. Påverkas de av samma typ av klimat? I princip så gör de det. I princip så är det när de har den här livscykeln att de övervintrar som ungdjur. De arterna som har det, de påverkas av hur mycket det regnar under maj. Mm. Vad har de sniglarna för påverkan på oss? Ja, man kan ju säga att de är framförallt nedbrytare. De hjälper till att finfördela dött organiskt material, alltså löv och sådant som ligger på marken. Och sen tar bakterierna hand om det. Så att de är en grov nedbrytare i naturen kan man säga. Finns det något idealväder för sniglar i stort sett? Ja, det är ju regn alltså. Regn och blött, för att då överlever de bättre, deras ungar överlever bättre och deras ägg överlever bättre. Så regnigt, fuktigt och kanske samtidigt lite varmt, det är ett idealväder för sniglar. Nu återstår att se hur maj blir, hur mycket det regnar, alltså hur mycket mördarsniglar vi får i år. Men om man skulle få lite problem med mördarsniglar, finns det något tips hur man kan då få bort dem eller till och med se till att de inte kommer från första början? Ja, det bästa är naturligtvis att de inte kommer från första början. Och det är ju högsta grad, det är vi människor som sprider dem. Och vi sprider dem framförallt när vi köper växter till våra trädgårdar. För då sitter det ägg eller snigelungar i rotsystemet på växterna. Så stor försiktighet när man köper växter. Eller flytta växter, eller flytta jord, eller köpa jord. Om man vet att man inte redan har sniglarna där, då lönar det sig absolut att gå på det. Har man dem väl där, då blir det lite svårare för att vi kommer inte att kunna utrota dem med den fantastiska fortplantningsförmåga som den här arten har. Men jag brukar säga så här, ta reda på var har man problemet. Gå ut och lys med en ficklampa på kvällen, för sniglarna är nattaktiva djur. Var är sniglarna? Sätt in åtgärderna där sniglarna är. Det finns en rad saker man kan göra. Man kan använda gifter, man kan bekämpa mekaniskt. Alltså halshugga sniglar tycker jag är utmärkt. Det är en väldigt bra hjälp. Man kan bygga barriärer, fällor. Det finns en rad olika metoder. Men ingen sån där universalmetod som tar koll på alltihop på en gång. Nej, tyvärr inte. Det bästa är alltså till att de inte kommer från första början, verkar det som. När det gäller vädret, finns det andra djur eller insekter som påverkar? Som vi tänker på getingar eller fästingar och andra djur som inte brukar uppskatta så mycket? Ja, det där är ju lite granna kanske utanför min kompetens. Men i princip brukar man ju säga att milda vintrar är bra för fästingarna och så vidare. Och att milda vintrar är ju bra för det mesta som övervintrar. Men som sagt, jag håller min kompetens i sniglarna. Då tackar vi för det. Tack så mycket Ted Proschwitz på Naturhistoriska museet i Göteborg. Och vi har alltså sänt angående mördarsniglar och
vad som kommer hända med dem. Om det blir ett regnigt maj så är det alltså bra för mördarsniglarna. Och det kan alltså bli ett dåligt år, precis som förra året, om det inte kommer så mycket regn. Men vad ska man då göra för att hålla de här mördarsniglarna borta? Vi hörde lite tips alldeles nyss från Ted von Proschwitz. Och vi ska nu ta och visa lite ytterligare tips hur man håller dem borta. Tips hur man håller mördarna sniglar borta. Det återstår att se nu om det blir ett bra eller dåligt år för de här mördarsniglarna, och beroende på då hur trädgårdsodlarna kan hantera det här efter det. Med det så tackar vi för oss. Mer om det här och många andra nyheter hittar ni på TV4 Play. Tack så länge.